Så där, jag ska förenkla så långt som möjligt. Jag ser här en 4 och ett X som gemensamma faktorer. Så jag börjar med att plocka ut dem. 4 X. Då får jag ett X och en etta där med ett minustecken före. Sen 8X i kvadrat. Det är inte så roligt att försöka jobba med det här och använda andra kvadreringsregeln. Så jag börjar med att faktorisera ut en åtta. Sådär då får jag x i kvadrat minus 2x blir det där va, plus 1 och då kan jag använda mig av andra kvadreringsregeln 4x x minus 1 8 där då tar vi då får vi x där minus tecken och så sen 1 i kvadrat blir 1. Så det ska stå en 1 där. i kvadrat. Så ska vi se, får vi minus 2x där? 2 gånger x går i minus 1. Ja, det stämmer. Och då ser jag den här parentesen mot en av de här. Så då stryker jag den upphöjda 2. Och så ser jag 4 delat med 4. Det går en gång. 8 delat med 4. Det går två gånger. Så kvar här då så får jag. Det här X som fanns i täljaren och i nämnaren så får jag kvar tvåan och X-1. minus